Tjenare mannen och välkomna hit till Felix tomatketchup passar inte med allting som de säger i sina reklamer, men det är falskt. Så är det de i slutet att säga. Nu är det så att, hej, mitt namn är Felix. Och då ska vi testa ketchup på broccoli. Vill du gifta dig med mig? Den är lika stor som mitt huvud typ. Fast den är smartare än mitt huvud. Tror jag vi faktiskt här på lite ketchup i den här. Det här är ungefär som, har ni varit på Subway en gång? Har ni varit på Subway, då har ni nog ätit bacon en gång. Det här är på lite ketchup här, vet jag, vi kan inte för att det här ska jag inte bara. Allting kan man göra, bara man har bröda. Men så kommer tomten och säger hej. Det är två pungkulor, här vet jag inte. Du, vet du, det där ser ut som i Lejonkungen när han ritar Simba på väggen. Aha. Eller trädet menar jag. Det är ju det. Nu ska jag säga, vi. Jag pratar lite grann med Harold Wilson. Vad heter den killen från? Jag vet inte. Nu kör vi. Hur många gummisnod ni gjorde? Jag äter gummisnod också. Tune in next week for Felix eating sandpaper. Ja, det är ketchupkopper. And I can't stop this feeling get inside my anus. Lägg den på den här då.